Jedlinka Palace i Polen är en imponerande byggnad från slutet av 1700-talet. En byggnad som det vilar en mängd mystik kring som många känner till men som många inte talar högt om. It was shining woman shape that was going to that beam of light and disappear. Wow! Det sägs att det finns begravda skattkistor som inte hittats och väggar i källaren sägs ha helande krafter. Det finns även en trappa i källaren som man inte hittar var den börjar. Det finns många livsöden som ägt rum i denna 1700-talsbyggnad. Under 1830-talet så ägde Benjamin Rotenbach Jedlinka Palace. Och under sin tid på palatset så anklagade han en dotter till en köpman att hon hade stulit en silversked. Rotenbach besökte köpmannen och det sägs att han oavsiktligt råkade döda köpmannen när avtryckaren till vapnet gick av. Det sägs även att han efter detta dåd 1836 hängde sig själv på vinden. Och flera har vittnat om att man ser honom hänga ner från takbalken. Kanske är det Rotenbach som fortfarande sägs vandra på vinden och skapa obehag på ovanvåningarna. Den kanske starkaste händelsen på Jedlinka Palace inträffade 1945 då ett fruktansvärt scenario ägde rum. Ingenjörerna som arbetade i organisationen Todd, som arbetade med Rice Project, samlades i den stora salen. Alla blev bjudna på en nubbe vodka och alla utom en person tog snapsen. Han som inte tog den kastade vodkan bakom axeln. Strax efter att alla har tagit denna nubbe så började en efter en segna ner på golvet som resulterade i en fruktansvärd död. Alla förutom personen som inte tog nubben. Han förstod vad som var på väg att hända så även han ramlade ihop och spelade död. Kort efter att alla låg på golvet så kom personer in i matsalen och hämtade kropparna och körde ut dem till skogen med häst och vagn. Under denna transport så lyckades ingenjören fly medan de andra döda ingenjörerna troligtvis grävdes ner i skogarna nära Jedlinka Palace. Vem som utförde detta dåd kan vi bara spekulera i. Men tydligt var att man ville mörka och se till att det som ingenjörerna visste aldrig skulle lämna Jedlinka Palace. Är dessa energier kvar i huset nu när det är dags att utreda denna unika byggnad? Vi får se vad vi kommer i kontakt med och om vi kommer närmare ett svar på vad som faktiskt finns kvar på Jedlinka Palace. Då har vi tagit oss in här i Jedlinka Palace och wow, vilket ställe. Vi är många nu framför kameran här. Vi kommer dela upp oss i lite grupper. Lite kort vad vilka det är. Ja, Niklas, du har vi koll på. And this is Michał. And Simon. Lenne. Yes. Och Johan, du är bakom kameran. Yes. Vi kommer dela upp oss som sagt. Vi kommer inte köra alla samtidigt. Det blir alldeles för mycket folk. Så att den första sektionen nu, vi ska gå runt här nu för det är ett stort ställe. Jättespännande alltså, historik från den här platsen. Allt ifrån när man har förgiftat ingenjörer där flera bara föll ihop. Utom en som överlevde. Jag har en flicka på perrongen som springer här uppe som vi ska se om vi kan dokumentera. Knackningar, steg, gestalter, dörrar, alltså allt det klassiska. Men också det här som sticker ut lite grann. Och för att addera till det här så har vi också de här 2 skattkistorna som inte är hittade. Precis. Som man har grävt ner någonstans här på tomten. Jäkla spännande. Ja, så tänk om vi får någon koordinator till det här. Men här ligger de. Men det är som sagt, vi kommer gå runt några stycken här så det kommer vara lite olika röster. Vi kommer prata svenska, det blir också engelska. I'm going to ask you two some questions when we're walking around with you. If you can tell the questions in Polish. And if you get some answers from a special communication like a spirit box, you can tell us in English what you heard. Okay. Yeah. Men den första rundan nu går runt då kör Johan, du filmar. Jag och Niklas, vi kör framför kameran och Michał är bakom kameran så att har ni koll på vilka som är runt nu. Och ni är vid övervaket. Och har koll där. Det är helt tomt här på palatset här. Det är ingen annan. Så om vi börjar höra steg och grejer så, eller om ni ser någonting på övervaket får ni bara hojta till. Vi kommer inte höra här å andra sidan. Skriv ner tidskoder ja. Så får vi kolla på det sen. Jag håller koll. Okej.
Då kör vi då. Vi kör. Ja, Let's do it. Okej, vi börjar här i första rummet. Vi är på andra våningen. Det är flera sådana här rum, så nästan identiska ut. Ja. Men vi provar att se om vi får kontakt med någonting här. Ska vi sätta en PMB någonstans där borta? Så är det inte ens. Vi sätter mellan dörren och... Jag sätter den på stolen här. Gör det. Det är en PMB som skjuter ifall någonting kommer in här. Ska ni bara kalibrera först? Passar ut med. Vi kan redan börja nu då. Så om vi har någon här inne. If someone is here in this room, can you please touch one thing? One of the lights. Rör någonting av det som lyser eller passera in till oss när du är här. Väldigt intressant. Fort jag filmar dig Tony. Ofokus. Ofokus när du filmar mig? Ja, Nicke är helt okej. Okej. Den är spännande. Vi testar en till. Is someone with me? Är någon med mig här? Nu funkar det. Funkar det? Nu funkar det. Jag har inte gjort det 3 gånger innan. Okej. Kan du knacka någonstans? Can we hear you knocks? Can you knock on something? Är det du som knackar Johan? Nej, jag gör ingenting. Är det någon som... Vad är det som låter då? Ja, det är du. Vad är det du? Är det golvet då? Nej, det är något i Det kommer riggen. från din rygg. Vad fan är det då? Det knallar som fan. Ta av dig lur så hör du vart det kommer ifrån. Det är golvet. Rör bara riggen så still med kroppen. Ingenting. Det är golvet. Ja, vad konstigt. Prova lägg fingret på. Wow. Okej. Okej. Please come in here. Is there a little girl in here? Is there a child in here? Rottenbach. Can you come just in front of the camera? Can you tell in Polish that if something is here, if they can come to us? Through that doorway. If someone is here, can you come to us? Jeżeli ktoś tutaj jest, proszę podejść do nas. Is it a man in here? A woman? Child? What's child in Polish? Dziecko. Dziecko? Kvinna. What's woman? Kobieta. Kobieta? Mężczyzna? Did you die in this house? This palace? Dog du i det här palatset? Om det är någon som är, kan du knacka högt på bordet här? Om du ska lämna det här rummet, if you want to leave this room, can you make something to this equipment that we have? Okej, jag tycker vi går vidare. Det är så många olika rum så vi behöver hålla lite tempo och komma igenom de här. Put that one in there. Jag tyckte jag såg en kvinna i helt ljust kläder bredvid. Vi har ju en övervakningskamera längst bort. Ja. Som stod där. Bredvid den. Så jag var tvungen att titta en gång till för att se om det är med Coolt. Men då var det rummet... Nej, det är åt andra hållet. Det var andra hållet. Ja. Om du ser det så har vi massa utrustning nu. Ett flux här framför oss. Vi kan stå passerat ut både PRP i det rummet och i nästa rum, va? Ja, där borta också. Det är för att jag tyckte jag såg en kvinna som stod där borta. Men vi får se. Jag vill att någonting ska komma igång här nu. Ja.
Klockan i bakgrunden bara som låter. Kan någonting komma in till det här rummet nu? Från det andra rummet. Många har hört det, någon som går på de här golven. Vi har en kvinna, Margaret, som har varit runt här också. Kan det komma in till oss, till det här rummet? Jag startar den här. Jag startar polterscripten. Så vi ser om vi får någonting genom den. Vad är det? Sa du lägga på? Det lät som en kvinna. Det är som så här. Kolla om det är någon på utsidan. Det lät som en kvinna som. Det får vi lyssna på igen sen. Vad är det? Är det någon av dem som blev förgiftade i rummet längre ner som är kvar här? Som rör sig på den här våningen? Paper. Papper. Papper. Join us in this room. Do. I. Tom. Tom. Tom kom igen. Tom. That's a name. Polish name. Tom. Thomas. Thomas. Okay. Yeah. Okay, Tom, if you are here, or Thomas, can you come into this room? Kom till det här rummet du, det finns många saker du kan röra. Vill du hälsa oss någonting? Want to tell us something? Lugn. Lie. Okay. Ljög tyskarna för er? Mystery. Grönt. Grönt, wow. Okay, it's a mystery. Is there a mystery about the chests? Or about the Germans? Is there something about the treasures that's buried somewhere in this ground or in this house or in this palace? Om det är ett stort mysterium på den här platsen, vart vill du att vi ska gå? Gör ett ljud vart vi ska gå. Alltså jag har in många rum. Jag tror att vi måste, om vi ska hinna gå runt här, så vi har vinden direkt för uppe den också. Vind. Attic. Wind. The attic. Och då går vi dit. Attic, the... Vi måste gå till vinden. Vi går till vinden. Den här säger prata om vinden. For me. För mig. For me. Ja. For me inside. For me inside. Vi placerar ut ett stråk här. För du menar, det är här han säger hänga sig? Så att vi sätter den under. Ja. Rottenbach? Are you here? Can you say that in Polish? Czy jesteś tutaj? Oh. Knocking. Something moved. Yeah, I heard it. Did you hear it? Yeah. It came from this area. Yeah, and this is the area where we heard knocking last time. Yeah, you can come. You can come here, my heart. You can come just to us. It's like something moved down there. Can you do that again? Movement. Movement. Cool. Can we see you? Jag skulle vilja ha Johan mer hit faktiskt. Ja. Rottenbach? Can you make a sound? Kan du göra ett ljud? Got a
really bad headache when I stand here. Jag fick jättetryck i huvudet. Kan du knacka här? Det känns som hela rummet förändras. Det blev lite hotfull situationen. Ja. I felt the change in the room after the movement, the environment changed for me. It feels like more hostile. It feels more like, okay, who are you? I'm gonna show you who I am. That's that feeling. Det är fluxen också. I have a motion sensor. I'm gonna put it down in that area to see if something is moving. Det är någon kvar här på vinden. Someone is still left here in this attic. So there is the invite. Is you walking past that one? Och andra gången är den kalibrerad. Så om du är där nere, kom emot mig nu. Changing my throat and started to... Okay, come. Can you do it this? What? There's something in my bag. Did you hear it? Yeah, I hear it. Shit! Something touch you? Something went up and down in my bag. Whoa! Whoa! Behind you. Shit! That was, Wow. not physical. Something moved in my bag when I knocked. Can you do it this? Så någonting rörde dig? Up and down. My God. Rottenbach, is that you? Är det du? Jag ryser i hela kroppen. Shit. Det hände någonting. I got the chills. Something, I have that self-illuminating ball. It went up and down in my bag. This one. Like this. It's strange. Exactly after I did that. So if I do that again, I was doing it like this. Prova en gång till då, köra. Can you do that again for me? Then that was... Yes. Yes. Okay. So it's... There is some. It's something around, det är någonting som är runt oss. Jag känner, alltså det är svårt att förklara till er nu här kanske, men det är som att någonting är runt oss och det känns lite hotfullt, även lekfullt. Jag vet inte hur du ska förklara, Niklas. Nej, alltså den... Det där fysiskt, jag känner hur den åker upp och ner. Jag har ju fickan bredvid mig, så den... Like, it's like this, someone's pulling under this. Someone was doing this. And that one went off. Can you touch us? Kan du röra oss? If it's a girl up here, I will put up the ball for you. So you can push it around. We'll try to make it stand there. It's for you, you can push it around. Jag stoppar ut en flux till. Vem är här? Who is here? Did you hang yourself on this beam? Strange thing that happened with Niklas' pocket, and like something was, yeah. Touching it. Also was like showing me. I have to. Okay, that's one. Every time I'm talking about it now, that went off. So I think it's a ball. I have one more instrument in my pocket. Jag har ett till instrument. Är det här du vill ha? Så lägger jag ut det också. Det är energipucken. Ja. Den här kommer ju upptäcka statiska fält om det finns där. Okay, put this one here. It looked like something was playing with you and run away. Yeah. Just after you felt that this thing That one went off, yeah. activated. Så om du är där nere i hörnet, så nu har jag lagt ut allt som jag hade i mina fickor här. Så kom bara bredvid var du nu vill. You can get close to anything
Whoa! Whoa! No! No. That's Red. a no. Okay? You don't want to come close to this. But I just put out the last thing. Jag satte precis ut den sista saken från min ficka och den la jag där. Alltså hörde du det lät? Ja. Nu var det tydligt nej. A clear no. We always take it as a yes for green and red for no. Do you want us to leave this attic? Is it and now it's going to green. You want us to leave? We are disturbing you. If we are, can you go to another instrument? Go to another light. Det ni hör nu är hundar. It's dogs, it's barks outside. Så jag skulle respektera att vi lämnar den, vad tycker du? En sista bara. What? Nej. Tony told them in Swedish, should we respect them and leave? And that goes no. Vi har aldrig varit med om det här, No. kan jag säga. På det här sättet, förstår du? No, exactly. There might be few entities. Yeah, I started to realize that now. So om det är fler energier här inne, what was the name of his who hangs up? Rottenbach. Rottenbach? Benjamin Rottenbach. Are you still here? Or is it something else? Is there some evil present in here? Det är som att två stycken håller på mot varandra. Ja. Att gå och inte gå. It's like two things are just... One wants us to leave, one wants us to stay. Okay, we're gonna leave now. Can you do something before we go? Can you move something before we go? Det var någonting med mina ben. Va? Det var någonting med mina ben. Okay. Jag har ingen ficklampa. Johan just felt something next to his legs. What did you feel? Did you touch? Ja, jag kände lite vänster sida benet under, nere på vaden. Något som strök sig mot mitt ben. Seems like something is moving near the ground. Yeah. Så om någonting kryper efter golvet här inne. Kan du påverka någonting? Kan du välta den där bollen där? Eller gå framför den blåa som lyser? Eller någonting här. Vad händer om jag går dit? Kommer du gå hit då? Jag provar. I'll try and go there and see if the... Om du är där, kan du röra Niklas igen? Can you touch my pockets again? Don't want to... Grönt bakom mig. Vad är det som är? Green behind you. I heard something. Vi försöker ofta göra så här, att vi försöker röra oss runt, att vi går in där vi tror att energin är. Att jag går runt nu och försöker då få dem att förflytta sig så de rör sig här i rummet. Är din röst påverkar Micke? Ja. Han låter jättekonstigt. Jag märker. Som den tjocka halsen. Tjock i halsen. Something is manipulating my throat. I have hard to talk, but now I'm doing this. I'm walking around and try to push the spirits out in the middle. If they are down there, maybe they will go there. But if I go here now, I will go into this trigger object, to this device. I walk around it. So if you're in that corner, can you join us up here? I get like spiderweb feeling on my hand. Yeah, there may be a lot of spiders. Yeah, I think so. Okej, sista chansen nu innan vi går därifrån. The last chance for you. Do you want us to stay? Go to the green light. Do you want us to go?
Vill du gå härifrån? No response. Okay, we will leave you now. My ear also. I was looking near the ceiling because my friend once came here and saw a hanged. Ah. But it was a brief second. Okay. See it. We should try this one. Okay. A colleague to you had knocking from the corner in here. Yeah. Yeah. Should we put a PRP or something? So we have one outside there on the floor. Så nu har vi satt en sak här i trappen. Kan du få den där bollen åka ner? Kan du föra dina knackningar så här? Can you do this? Okay. Weird Stories was about German, but Miss Charlotte was Prussian. Vi tar och placerar ut massa utrustning här nu. För vi är här har också sett en kvinna som går in mot fönstren här. Så vi lägger ut lite grejer. Så får vi se då. Jag ställer en fråga först om det är någon som är här. Så får vi på tyska. Jag startar poddskriften samtidigt. Ja, gör det. Bist du hier gestorben? Bist du hier gestorben? Adam. Har du dött här? Adam. Did you get poisoned in here? Stay. Stanna. Was willst du uns sagen? Vad vill du säga oss? What do you want to tell us? Was willst du uns sagen? Tyst. Silence. Okay. Återupprepa. Okay. Lukt. Återupprepa lukt. Repeat smell. Kan någon gå här inne? Charlotte? Någon svarade everything. Allt. Det är som någon tog på mitt ben här. På knät, typ en hand. Efter, ja. Ja. Det said something like, feels that something was touching my knee. Terror. Terror? Ja. Terror? Pulled. Pulled? Yeah. Okej. Erika? Uff, ryser. Erika? Are you here? Playing with us here in this room? Ska man känna sig iakttagen från båda de hållen. Och även runt i rummet, och det är iskallt här inne verkligen. Det är som man får känslan att de går så runt instrumentet. Snart kommer någonting annat kommer gå igång på något annat ställe. Det var så jäkla coolt på benen, och så var någonting tog tag i precis ovanför knäskålen. Och bara, ja men typ Johan som du berättade, att det var någon som bara smäcker förbi en. Ja. Inte hårt. Inte alls hårt. Self. Själv. Killed. Killed. Dödad över. Kill over. Tårar. Tears. Did you get poison in this house? Violence. Violence. It's det där. It's violence kanske du sa. Jag kan spindelvävbaggen. Här? Ja. Spindelvävskänsla här igen. Här är det inget. Nej, jag tror inte det. Paula. Paula. Okej, jag tycker vi rör oss till rummet där eventuellt alla förgiftningarna äger rum. Ja. Flytta gärna.
I felt something was holding my hand. Did you feel it? I felt it. Was that something was pressing your hand? I felt something was holding my hand, but it disappeared. Wow. Was it like a child or? I don't know. Okay, nice. But perhaps it was not. It felt like something from the bottom was holding my hand. Okay. Oh, cool. But it was few moments and then stopped. Okay. When you said Paul. No, Paula. Paul. Okej. Okay. Kalla dig in igen. Känner du kylan som är där inne? I heard something behind you. Was it? It could be floor. But it sounded like China porcelain or something. I thought it was the PRP first, but like a spoon on a plate, like blink. Is there someone there? You can do that again if you want. Du får röra på hur mycket du vill här. It was like somebody standing on my foot. What? What? Something is messing with us. Like someone just put the heel on my foot, like you're in a crowded room and someone just stepped on your foot. So, okay, we need to move on. Okay, we go to the next room. Yeah. Sjukt ändå. Vi är ju här där folk blev förgiftade. När vi kom typ 3 meter från här, när vi var på väg in, så känner jag typ magen hur det bara kramp, som att man får som en kramp. Jag har inte känt någonting tidigare. Jag ska ha koll på det här med tanke på vad som har hänt här inne. Ja. Se om vi får känna av någonting. Vi får ha koll på oss. Jag ska lägga en cirkel i mitten. Ja, sätter vi cirkeln här. Sen har vi instrument klar här. Uppe på balkongen där. Vi går över dig var nu. Så har vi Nalle och en boll där uppe. Det är där uppe man har sett där barnen sitter. Är någon i det här rummet? Något barn på balkongen här? Is there a child up there? A lot of people died in this room or on this floor. Is someone still here? Jag sätter en rörelsedetektor på min. Ja. If someone there, om det är någon där inne, kom till oss nu. Kom in i rummet. Erika, Paula, Will, Roger. Varenda namn jag har ropat. Kom in hit. Är någon kvar här som är fast här? Is someone still here that is trapped in here? Ont i ryggen. Känner du i ryggen någonting? Sounds like movement over there. I don't know. I hear the car, but I hear something like shuffling in here. Kan du stänga en dörr? Can you knock like this? It hurts. Have you heard? Okay, we go down to the basement. Okay. You heard something like a woman. Yeah. Yeah, did you hear that?
Yeah, we're like woman, like Crying. Yeah, something. Was Yeah, crying. here, Niklas heard it. Yeah. We heard it also. Yeah. Was Okay. It was not you? No. No. I am quiet, okay? Yeah. We're going down to the basement. Basement, okay. Yeah. Källaren är ju ganska stor så jag kommer lägga en rörelsedetektor här. Var de har den gamla. Det är någonting som har rasat in och vi lägger den här så fokar vi på ett annat område längre bort. Så vi ser om det är någon rörelse här inne. Så vet vi det. Jag kan lägga den här. We'll leave that one here. Sen vi PMN här och där de slog ut det hålet och den trappan som går bara rakt upp här. Wow, it smells like gunpowder in here or something. Jag ser också en speciell doft där inne. It smells like old black powder. Perhaps. In there. It smells like a gun with old gunpowders went off. Ja. Så nu har vi omringat oss här i. Då kan vi släcka. Okej. Är det någon som är här nere med oss? Is someone down here? Ställer bollen där också. Ser du den, Johan? Det var en obvious också. John, fick jag ett namn. Got a name John. John, are you here? Out. Ut. Out. Do you want us to leave? If you want us to leave, go to one of these lights. What was that? I don't know. I heard something. It was like a knock in the bricks. And this is really, really thick. That's Leave. leave. Okay. Leave, just one word. Leave. Burning, brinner. We got that earlier. Burning. Wow, what a sound in my ear. What? Oh, boy, that was high-pitched sound. Like... What? Yeah, something. Oh, both. Shit, something was... What's a high-pitched note? Like when tinnitus, you know, tinnitus, alltså testbild. Alltså, Så högt. high-pitched note just in my ear. And then both this went off. Like something was... How many are here? Gold place. Gold place. Is there a gold place here? There is gold. Inside. Are you in there? Gold place. Tony ska försöka översätta om några sändningar nere. Slå igång, ta bort flight mode. Och se om det finns en sändning att kunna ställa. Det var inte. Nej. Jag är för långt ner. Ja. If something is here. Something is there. Okay, again. And it's the same as like last one. Yeah. Yeah, that was one and that one. So something just passed. Who are you? What are you doing here? Vad är det? Lös det till här. Ja. Okay, we had a static field over here. If that one, like... Sa du Johan? Nej. Någonting lyste bakom där. Ja, för det är en statisk spök. Det är någonting blinkar till lite, så någonting lyste till. Och jag ska backa lite till. Vi gör så här, vi tar och avrundar den här sessionen. Vi gör lite ny konstellation igen, så går vi.
fått lite grann, några riktigt intressanta saker tänker jag ändå. Så att det ska bli spännande att se vad som händer nästa. Kör vi igång igen här, vi går upp på andra våningen. Vi kommer köra rätt så mycket spiritbox-sessioner nu. Vi har ju med oss personer som kan polska så det är väldigt bra fördel för oss nu då. Ska se om vi får igenom någonting. Oh, I just saw something. In the hallway? I thought that Michelle, that you were just in front of me here. Something like figure more to the right, just coming after us. In another room? Yeah. In the light? Yeah. You see on the floor? Coming in here. I saw a shadow. Did you see it? No, not right now, but I saw it. Earlier? Yeah. Okay. When we came here, I turned back and I saw a shadow on the floor. Are you here with us? Jesteś z nami tutaj? Wait, I just felt something touching my head. Head? Here, on my ear. Something Did just you like feel something? fingers. Yes. Like someone just touched my neck now. Kan du göra det en gång till? Kan du röra mig en gång till? Do this again. Yeah. What did you say? I don't know. Zrób coś więcej. Do something more. What's that? What? I heard war. War. Wojna. Are you a soldier? Czy jesteś żołnierzem? What war? Niet. Niet? Russian. Like a Russian. Niet. Are you a Russian soldier? Czy jesteś Rosjaninem? You heard it? Like something was just around us. Like Yes. And watching us. I'm not sure it was not a wind, but I heard something. Yeah, I heard it too. It sounded like Moan. Yeah, moaning. like moaning. Moaning, exactly. I heard something. you heard it? Wychajzdu. I heard beer. Yeah, I heard it too. Yeah. Let's walk slowly down here. Just going to turn it up. And we go to this room. We have a circle here. We have a lot of green lights. Det är många gröna lampor här. Can you please come to one of those? Czy możesz podejść do któregoś z tych urządzeń, które są tutaj na podłodze? Are you here? Czy jesteś z nami tutaj? Bist du hier? I heard something about it. Don't know if my mind's are playing tricks with me, but sometimes I think I see something upstairs. Upstairs? Yeah. Yeah, a lot of people say they see something upstairs. Show yourself! Ooh. What is it? Va? What if you sound here? Like something just dropped? Dropped? Like something... Are you standing on balcony? Czy stoisz na balkonie? I swear, I felt that someone was watching us from that room. I don't know. Yeah, from that room. I don't know why, but I felt that. It's like a shadow area.
If someone is here, join us in this room. Jeżeli jesteś tutaj, czy możesz wejść do tego pomieszczenia z nami? You can come next to me. Czy możesz podejść do Niklasa? Can you touch him? You can touch me if you want. I'm waiting for you. Czekam tutaj na ciebie. Can you grab this antenna? Czy możesz dotknąć tego urządzenia tam? Perhaps it's stuck. Yeah. Did you hear that? I heard a knock in that room. Exactly that room. You need some rest. If you are in here, can you walk towards me or crawl here? Try the ghost box. It's similar to the spirit box. No response. It was like, Låter som en man. no, it sounded like a man, but doing like. Are you having fun with us? If I stand here, for me it's sounding, if I take it in English, stop it. Stop it. Like stop it. Oh, I got the chills over here. So who is this? It was like near me or baby boy. Oh, That was three people at the same. Do you observe us? was it that? I heard that or that. What do you want from us? Czego chcesz od nas? Is it someone with flashlight in the forest? No. The light is coming in from the forest. It was like what? A puking sound, like a. Come to us. Come here. Stand in the middle of the circle. We mean you no harm. If you got hurt in this place, come here and tell it to us. I hear some What did you hear? noise. Voice? I hear some noise. Where did you hear that? Somewhere from this direction. I that direction. don't know what was it. But it stopped when you turned it Turn off. it off. It was a noise, like a static. Static noise.
my hand, come on! Vi fick direkt upp mappning på vid trappen här. Simon stod där. Den försvann där. Nu försvann det. It's gone. Touch my hand. It's back. That's like a little child. Ett litet barn som är på... Are you a little boy? Czy jesteś małym chłopcem? Yeah. Yeah. Now. Sitting on the... what do you call it? On my left side? Yeah. Yeah. Right side. Nej, Would you like to play with me? Czy chciałbyś się pobawić ze mną? You're holding his hand or you're touching Which one? his Left? arm. Can you move it one arm up? One arm. One. Yeah, that that one. one. That one. No. No. That one? The other one, that one. Okay. You are just like touching his hand is just reaching out for your hand. And now you're touching his elbow. Can you touch my hand? My fingers? Dotknij moich palców. Och det är som håller hans hand. Han är som... Men han nu... Now it's moving away from you. Yeah. It looks weird. Looks really weird. Can you touch my hand again? Do you see his arms is cross? Yeah. Crossing his chest? Yeah? Do you see it? I feel a cold area here. I don't know why, but I feel that. Vi ska på vinden. Vi har SLS-kameran med oss. Vi har fortfarande med oss guiden. Han går bakom dig, Johan. Ja. Men vi ska Ja, vi skannar av varje rum här ändå. Så snabb check bara. Ingenting där. Vänster här. Kommer att dra på lite mer ljus så vi kan se oss. Okej. Kolla upp här först. Har vi dem med oss här på vinden? Är det någon som är med oss? Jag stod och fick brödben innan du står nu. Här. Yes. Kolla på golvet. Det är stort här. Ja, just det. Dra upp tak mot taket med så ser vi. Där. Där är någon. Ja. Där har vi något. På stolpen. 2 stycken. Är det så eller sträckan som åt? Nej, 2 stycken här. Där har vi 2 stycken. Ja, de är separerade. Was it here? With the leather? Don't know exactly, but somewhere here. Aha, okej. Så det kan ju ha varit lika väl där du fick upp. Det kan det vara, absolut. Jag som inte har någon koll på exakt ställe. Jag menar. Konstigt. Du ser det flytta på sig. Ja. Det är så här hopkrupen liksom. Han kryper uppåt. Ser du? Jajamän. Jäklar, hur kommer det till? Det kan vara en stor och en liten gubbe. Kolla så att där kommer ner på golvet nu då. It became much colder here. Yeah. Yes. Did you hear that? It was some noise.
Där, kolla. Han klättrar ner på taket nu. Det är den stolpen han var uppe på innan. What the fuck? Det är som att peka på någonting. Det ser ut som att man följer med upp. Du kommer ner till. Du klättrar in upp en liten kom ner. Okej, då lämnar vi. Jedlinka Palace, ett stort palats från 1300-talet med en otrolig historik och mystik. Allt från gömda skatter till massmord och förgiftning av ingenjörer. Energierna på detta palats är väldigt fysiska. Nästan som de påkallar vår uppmärksamhet så att vi kunde få chansen att få fram mer om vad som hände. Kom vi i kontakt med kvinnan i den stora salen där de sett henne vandra tvärs genom rummet och ut genom väggen. Var det hennes ord från polterskripten som kom igenom, såsom själv, dödad, över och tårar? Och vad ville hon förmedla med detta? Var det hennes sätt att beskriva att hon faktiskt valde att ta sitt liv? Varför valde hon i så fall detta är svårt att säga, men mycket tyder på att detta kan ha ägt rum. Guiden Michael, som aldrig upplevt något, fick en stark upplevelse där han ser skuggor och känner hur någon håller honom i handen. Känslan av att någon håller honom i handen försvinner när namnet Paula kommer upp. Vem denna Paula är har vi inte kunnat hitta, men kanske är det just denna kvinna som sägs vandra i palatset. Jedlinka Palace var en fantastisk plats att få utreda, och vi hoppas att vi i framtiden kanske får möjlighet att återkomma till detta palats och ta reda på var den sista skattkistan finns. Orden Gold Place var det andarnas antydning om att den sista försvunna skattkistan fortfarande ligger gömd någonstans i den mörka källaren. Frågan är vem som har turen att lösa detta mysterium och se till att andarna på Jedlinka Palace får ro.